52-06. Robin tänker kasta två tärningar 180 gånger. Hur många gånger kan han förvänta sig att få en poängsumma på 9 poäng? Okej, vi har A där nu då. Sannolikheten att det är summan är 9. Jag har sagt innan, tärning 1 är 6, tärning 2 är 6. Så har vi 6 multiplicerat med 6 är 36. Så, om vi tittar igen den som vi har gjort innan. Så poängsumman är 9. 9, exakt. 1, 2, 3, 4. Det är 4 stycken av 36. Så har vi 4 av 36. Eller en niondel. Om vi förkortar det med 4, så en niondel får vi. Så har vi 180 multiplicerat med en niondel. Så har vi 20. Och jag kan visa det också. 180 dividerat med 9, så har vi 20 stycken. Hur många? 20 gånger, inte stycken. Gånger ska det vara. Så, och B är mindre än 9. Så alla som... Nej, inte alla. Okej, mindre än 9. Så har vi här då alla dessa. Därför ovanpå R. Så om vi tar... Jag tar en grön min. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Då är det 26 av 36. Här är sannolikheten, så har vi 180 gånger då. Multiplicera med. Kan man 13. Förkortar med 2. 2. Så har vi 13 av 18. Så har vi 13 av 18. Så har vi 10. Multiplicera med. Ja, jag visar. Jag gör för mycket igen. Och då har vi 180 multiplicerat med 13 dividerat med 18. Så den här delen, det är 10. Så 10 multiplicerat med 13, då har vi 130 gånger. Ska vi titta på C. Åtminstone 9, det betyder att 9 uppåt betyder det. Så har vi B means of 9. Hoppas att, ja. Så vi kollar här nu då. Har vi 3, 1, 2, 3, 4 redan där. Och sen har vi 5, 6, 7, minst 9 ju. Så 9 uppåt är det. Så 8, nej 7. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10 är det. 10 36 delar. Eller 5 18 delar. 18 delar. Så har vi 180. Multiplicerar med 5 18 delar. Så har vi 180. Multiplicerar med 5 18 delar. Då har vi den här delen blir 10. Så har vi 10 multiplicerar med 5. Då har vi 50. Oj. 50 gånger.